Då ska jag leta efter gemensamma faktorer och bryta ut faktorn. 2 ehm, här och 8. 8, är samma som 4 gånger 2, så det finns en gemensam faktor 2 här så jag bryter ut den. Då har jag kvar ett x där. Och i andra termen har jag kvar en 4. Så där. Och här då i nämnaren så skriver jag den här sexan. Så. Och så tänker jag mig 2 går att dela med 2 och 6 går att dela med 2. Så då gör jag den förenklingen av det här uttrycket. 2 delat med 2, det går en gång. 6 delat med 2, det går tre gånger. Så kvar får jag x adderat med 4 dividerat med 3.